Move, Arona! Kitty Pal! Steppilita nara kasten! Nolla vara navosi! Det tema är narami öva! Suppa tup tup kutti! Bringet arresti ramima! Ple uppen bak. Ebbene! Nita wöki tima heppala. Passi palla mella tenjata. Tita alli prepta enna lena te hoppise. Tror att det är klare för ett henne? Leta sena hepta klare mot att pare nupis. Woo!
Redi redi de Bjørni! Bjørni, natta timi! Bata!